ser vi Roberto Paciao på väg in i ringen här. Som ska möta Fernando González. Här. Vi har en riktigt spännande match här framför oss. Robert Paciao mot Fernando González. Ja, som är en otroligt bra match faktiskt. Verkligen. En match i världsklass skulle jag vilja påstå. Vi har Roberto här som är en argentinare. Ja. Och som, precis som Fernando som vi ska se snart, så vann han sina 5 första matcher. Snabbt och med riktigt grymma submissions allihopa. Alla 5. Senast åkte han på en förlust på domslut mot tysken Nick Hein som precis bra. Har fått kontakt med UFC. Mm. 11-2 i rekord. Och som vi såg här nyligen på UFC, Fight Night Edgar vs. Swanson. Han har ett svart bälte i Aikido. Jaha, i Aikido, där ser man. Det var ju ovanligt. Svart bälte i BJJ också. Ja, det var ju kanske lite och svart bälte i karate. Det var också bra. Så att, och han är... verkligen hypad, ska vi säga, den här killen. Otroligt hypad. Snuskigt bra submissions. Ja, jag såg det. Det här kan man säga är 2 grapplers egentligen som möts litegrann faktiskt. Ja, det är det verkligen. Vi får se ifall det kan se en aikido av honom då. Ja. Det vore något. Vi har ju Steven Seagal som påstår att han är ute UFC-fighter som han fightas. Ja, eller hur? Där ser vi honom, Fernando González, kusin till Diego González, erfarna fighten, svenska fighten. Vann som sagt sina 5 första matcher på submission. Också väldigt lovande kille. Väldigt, väldigt lovande. Förlorade senast mot Ryan Roddy som är en väldigt lovande fighter i Cage Warriors. Och det var delat domslut också, ska vi säga. Så att det var många, många som såg Fernando som vinnare i den matchen. Skolan på Hilti, Stockholm, numera All Star Fighting Training Center. Han kommer från gamla gänget från Hilti där med... verkligen. Besa och Diego och allihopa. David Jalkeren bland annat som vi ska se senare ikväll. Kommer ikväll, ja precis. Ser vi också Sirban Kakai här. Ja, där ser man. Som nu med bor utomlands, jag förstår va? Ja, ofta ser han tränar i American Top Team. Just nu i Sverige. Andreas Michael. Ja, Fernando är en oerhört talang verkligen, måste jag säga. Han går på avslut på submissions direkt, men det gör ju också Roberto. Jag har blivit satt i två gånger grappler möt varandra. Oftast blir det ju stående fight av det hela. Har man sett många gånger. Verkligen, jag pratade lite med killarna kring Fernando här tidigare idag och sa att de har aldrig sett Fernando så här bra. Ja, kul. Han är oerhört laddad och i sin livsform verkligen. Och å andra sidan så har jag hört att Roberto är exakt samma sak. Han är i sin livsform. Båda kommer från en förlust mot riktigt, riktigt tuffa fighters och är... Vad förlorade Roberto på sin match sista? Han förlorade på domslut. Och han förlorade på domslut. Starting in the blue corner with a fighter from Argentina with 5 wins, 1 loss. Ladies and gentlemen, give it up for Robert Pastu. Han har Sweden Top Team där i sin hörna. And in the red corner we have a fighter from Sweden, Botkyrka. With 5 wins, 1 loss. Fernando González! Ja, han är verkligen en talang. Måste vi ha återupprepa många gånger för det här. Okay guys, listen to my commands at all times. When I say stop, you stop. Touch gloves, back to your corner. Och lite instruktion av tredje mannen i buren, Bobby Rehman. Erfaren fighter själv som... Are you ready? Are you ready? Fight! Drar igång första ronden där mot Roberto Pastorsmo. Som möter Fernando González. Riktigt hårt! Han pressar på direkt här. Ingen pardon direkt. Roberto går rakt in. Pressar på direkt här. Försöker få nedtagning. Båda de här är alltså otroligt bra grapplers.
Diego vänder positionen här. Ja. Bra knä här från Diego, eller från Gonzalez. Fernando. Han har en guillotine som är ett av... Jag har avslutat många sina matcher på guillotine. Verkligen. Riktigt bra guillotine. Han är ju kusin med Diego Gonzalez som också har en bra guillotine. Ja, just det. Som också fightas ikväll. The silencer. Trycker upp honom lite, jobbar lite på en single leg här. Har ett grepp här faktiskt. Vill ha första nedtagning, se vem som första nedtagningen här. Snyggt, snyggt. Såg vi faktiskt Uriah Faber göra en av de första som gjorde det. WC för många år sedan. Se om han får sin nedtagning nu. Tar de ut varandra lite grann här. Ja, väldigt, väldigt mycket. Man får ihop. Jag menar där, arbeta på single-legen. Får se, jag hoppar i knät här igen då. Eller man kan svepa benet här. Pastors. Gör matchen jobbig än så länge för Fernando. Jobbig början där också. Och träffade och sen upp mot cagen. Jaja, bra beslut av Bobby tycker jag måste jag säga. Där är vi igång igen. Och båda missar precis. De är vilda i sina slagtekniker här. Nu full rulle här. Det ser ut att vara riktigt jämna fighters på. Vi ser ifall Fernando kan få sin nedtagning nu istället då. Ja, lite om bytta roller. Ja. Där ja. Där får han nedtagningen. Fernando Gonzalez är livsfarlig i det här läget från topp. Ligger i halvgarden här. Se ifall Fernando kan få lite ground and pound härifrån. Ja. Eller om man går på en submission, det är frågan. Ah, ja, bra träff från Fernando. Och ground and pound. Jag kan fånga upp in honom ändå här på Stors. Har han lyckats med att få tillbaka honom till helgard. En butterfly-krok in här, tar ut och öppen guard. Fot på höften. Ska resa sig upp här lite Fernando för att få mer utrymme. Han har gjort sin ground and pound. Det är stark ut här Fernando i det här läget. Jag ställer sig upp och börjar slå. Mycket bra jobbat. Det exploderar han upp ändå. Det här är bra fight, bra balans från Fernando. Vilken explosion. Ja, här, väldigt. Det här är en bra fight. Jobbar återigen med det. Det är svårt att förstå för man inte själv brottas hur jobbigt det här är. Att ha den här pressen på sig och någon försöker ta ner den. Försöker kväva med sin tyngd. Pressar han på bra med huvudet och med axeln och hela kroppen här. Fernando. Fortsätter trycka upp honom och får man ner om Bobby. Det bryter kommer snart, bryta här snart. Och... Nej. Får inte riktigt ner den nedtagningen där Fernando. Bra balans på Pastorce. Bra knän från Gonzalez här i clinchen. Ja. Igen. Har vi bra knän igen. Backa stående här. Vilt stående här. Och bra knä. Han är vild stående på Stors. Ja, väldigt. Han pressar väldigt mycket framåt. Trycker upp på Stors mot burväggen. Det fanns en nedtagning när du kommer. Den sitter... Ja, nästa. Ja, där har han den. Snyggt. Ringhörnan uppmanar att Fernando ska ta lite lugnt här. Mm. Bara att tänka på mina energi, precis. Den typen av strategi, vad gillar du sånt? Nej, jag är inte så förtjust. Jag gillar ju... Gå på avslut hela tiden. Ja, faktiskt. Det är ju lite min stil av fighting, eller den jag gillar att lära ut. Så att, men ibland så behöver man vara taktisk också, självklart. Nej, du får inte in lite ground and pound där. Bra avslutning på ronden. Viken är på Fernandos sida här. Lever Kien. Inte någonting uträttat här underifrån. Det är Fernando helt som dominerar här. Ja, Fernando Gonzalez vinner den här ronden troligen. Ja, det gör de. Det är ingen sak mot den saken.
Fast du som var vild där, men där ser vi det här. Ja, väldigt. Hoppnät alltså. Ja, Fernando har ju fått sina nedtagningar, så att det tror jag gjorde att han vann den här ronden. Lite ground and pound också som han fick till där. Där kom sista nedtagningen till slut efter många av moment. Ja, vad ska Pastors göra i det här läget då? Mixa lite mer, men jag tror att han är smart att pressa på Fernando för... Och fortfarande sin längd. Han har ju hyfsat bra boxning. Jag tror att han har bättre boxning än vad Robert har. Så att jag tror att han gör rätt taktik. Men han behöver få sin nedtagning. Annars så kommer han förlora den här matchen. Ja. Fernando ska bara fortsätta. Ja, han tycker han är jättebra ifrån sig. Det är helt rätt. Det är killar som brukar avsluta folk på första ronden också faktiskt. Så det ska bli intressant att se om den fortsätter. Båda två påminner ju lite om varandra på fight-stil lite grann också. Jag tycker att Fernando har lite bättre stående faktiskt. Ja. Sweden Top Team som Anna Pastors här tränar där i det. Göteborgsklubben. Ny öppna klubb va? Ja. Mm. Många som har gått dit från andra klubben. Där är vi igång med andra ronden. Fernando González. Roberto Pastors. Man blir träffad av Fernando. Fernando träffar ordentligt här. Bra knäna från Berto. Nu har han sitt grepp igen här. Fernando ser framför sin nedtagning. Alltså, han gillar den här lilla brottningsnedtagningen. Man stöpar in mellan ben och drar ner. Vrider ner den andra personen. Där jobbar faktiskt... Det är en giljotin på gång, giljotin, och han har också en riktigt farlig giljotin. Se om det händer någonting här. Vi får in där. Ute efter sin giljotin här. Ja, se om han vågar hoppa. Nej, han har inte. Nej. Tappat den. Nej, det är inte lätt att dra ut för någon. Nej, nej, nej. Rutinerad fighter. Tillbaka. Han står sig och vild i de här slagväxterna. Ja, det är han. Jag tror att han är så bekväm i sin boxning så det gör att han hellre springer på och slår. Vilket är rätt smart när man har en bra clinch. Träffas han av den vänster där av Fernando. Jobbigt att möta Fernando Gonzalez ser ut som. Den här matchen har tagit i jobbig. Och nu tror jag att faktiskt Fernando bränner lite mycket energi som han ligger just nu faktiskt. Där är det just giljotinen som Fernando måste akta. Frågan är om Pastors vågar hoppa här. Jag tror inte. Ops, nu däremot finns det en fara för giljotinen. Nej, ute. Så många som har fallit på den tidigare. Så Fernando är helt med, medveten hela tiden. Nu är det Pastors som trycker upp Fernando mot burväggen. Försöker arbeta på en single leg. Precis, för han kan få sin nedtagning. Skulle vara intressant att se vad han kan göra underifrån. Eller ovanifrån rättare sagt. Försvarar sitt single leg bra här Fernando. Väldigt bra, han är stabil utan är stor också verkligen i viktklassen. Bra balans på Fernando som andas lite tungt där, lyssnar på ringhörnan. Trycker bort huvudet. Bra knäna från Fernando, bra knä igen. Nu är det en double leg på gång här. Är det som att han inte riktigt har kraften? Eller att, ja, Fernando har bra försvar. Ja. Det är det handlar om. Ja. Blockerar allting hela tiden. Ligger bra sin distans. Sänker nivån bra. Ganska vilda. Lite skål i luften här än så länge. Men Fernando får akta sig lite grann. Han slänger iväg med händerna. Han har inte haken upp riktigt. Som han träffar han vänster. Fernando som träffar just nu. Missar precis sparken där. Drar verkligen ut varandra på djupvatten känns det som. Ja, verkligen. Bra knäna som träffar. Han blir mycket viljare. Nu träffar Fernando bra med sin boxning. Ja, tekniken sitter. Där blir nedtaget. Precis. Nu ska vi se då som du efterlyser. Vad kan han göra? Exakt. Får se om han kan resa sig. Hoppas Fernando kan resa på sig här då. Nej, han blir neddragen. Se om han kan kroka ett ben här, Roberto. Packa bort lite blod av Fernando från näsan. Precis. Han blir nedtagen igen. Han försöker sig på en switch här, Fernando. Se om han får in den. Nu släppte han den.
ställer sig upp igen. Starka ner mycket Fernando. Mycket bra jobbat av Fernando. Men här blir han andra sidan kontrollerad av Pastors. Han ryggen. Jag kan få loss greppet här från Pastors. Det här är otroligt konditionskrävande här för sättet att fightas på. Så om det blir nedtagning till här eller fall Fernando kan komma loss här. Ja, det kunde han. Ja, nu jobbar han riktigt bra Fernando. Så han kan få nedtagning här. Så båda två lite slitna nu här. Lite mer kontroll här från Fernando så kanske Lommen går till honom. Och man ska se där, snyggt. Där kom nedtagningen igen. Det är det som har varit skillnaden lite, att Fernando lyckas få ner. Precis. Pastors och hålla honom nere också. Jag vet lite med sina förlossning ground and pound här, Fernando. Rätta sekunder, skriker hörnan. Det är inte så mycket just nu. Nej, han kommer inte loss här riktigt. Fernando ska släppa händerna lite grann här. Ställer han sig upp, ser om han kan få loss huvudet. Nej, det är neddragen igen. En sekund kvar av matchen. Här är ronden. Ja, ronden, sorry. Du ser det helt inne här. Ja, det kändes som att Fernando ändå var... Ja, det här var hans rond. Jag tror att han leder rätt stort här faktiskt. Ja. Vad tror du, Simon? Ja, jag tror jag har med. Det känns som att Pastors måste göra någonting nytt. Ja. Ganska vilda stack. Ja. Där kom Lock ner tagen. Det är en jämn match, men Fernando lite vassare. Och hon lyckas också hålla ner. Mm. Han har fått nedtagningen också. Han har fått fler nedtagningar. Pastors hade ju en nedtagning där, men han lyckades inte hålla ner honom. Inte gör någonting åt sakerna, precis. Å andra sidan gör inte Fernando så mycket heller där. Nej. Han kommer inte till riktigt. Men matchen är fortfarande öppen. Ja. Det är det. Poängmässigt så känns det ändå som att det lutar mot Fernando. Absolut. Får lite råd över Andreas Michael. Två väldigt hypade fighters. Ja. Med all rätt kan jag säga. Som verkligen tar ut varandra på sätt och vis här. Ja, det ser, man ser inte riktigt vad de går för med tanke på att det, som sagt, det blir lite schack. De tar ut varandra och de också ska uträtta. De har kört över sina respektive motståndare verkligen. Precis. Spärrade ögon här på. Ja, väldigt med. Ja. Hälsa lite. Träffar Fernando. Nej, alltså. Höger och vänster. Så Fernando har bättre stående. Han ska utnyttja det. Han behöver inte gå in i de här clincherna just nu. Träffar med en spark också. Känns som att boxningen är på Fernandos sida som sagt. Jagar lite. Här Pastors, men inte riktigt så som man kanske skulle behöva. Jag tror han är rätt sliten. Ja, vaktar lite här Pastors. Och då blir han träffad av Fernando. Precis, Fernando har bättre boxning. Mycket mer avslappnade händerna. Du är en... Helt klart den som styr matchen här, Fernando. Frontkick som träffar. Jabben träffar. Vi kanske ska fortsätta boxa så inte gå in med clinch nu. Jabben träffar igen där. Där ja, mycket bra vänsterklubb som träffar. Vad kan dyka, det är det enda han har. Det är nedslagen nästan. Mer eller mindre. Ground and pound här. Nu har han kommit loss helt också. Men går in där. Varför gör han så? Tror han lite trött. Ja. Misstänker jag. Där hade han kunnat stanna och slå.
nu tycker jag att han ska få sätta lite... Han kan avsluta det här för han sätter lite press nu. Så trött ut på största underifrån. Släpper huvudet. Gör han det lite jobbigt här för Pastors, håller för munnen. Inget jättetryck i slagen, de ser trötta ut båda två. Ja, väldigt slitna. En jobbig match verkligen. En riktig grind match har det varit. Så man passerar här. Ser oss slå. Långa armar där också Fernando har. Träffar hårt med ground and pound här på Pastors. Så han kan få passering också här. En halvgard. Ja. Så man uträttar härifrån. Skulle han kunna dra ut Roberto Pastors skulle det vara en riktig fjäder i hatten. Ja, det skulle bli drift. Inte omöjligt för han fortsätter att handla lite först. Man brukar säga att man slår ett slag så blir ett svartbälte, ett brunbälte. Ja, precis. Två slag så är de purple och så vidare och så vidare. Det ligger någonting i det faktiskt. Resan söker gärna Fernando. Han är långsam där nu Pastors. Han är trött. Väldigt, väldigt trött. Fernando är tung här ovanifrån. Gör matchen riktigt jobbig för Roberto Pastors. Jobbig, jobbig match för Pastors här. Ställer sig upp igen här. Se om han kan få lite ground and pound då. Och sen ner i garden igen. Se. Man får någonting uträttat härifrån. Fernando. 1.30 kvar. Sista ronden. Han känner säkert ändå att han har de första två ronderna. Ja, antagligen. Så han tar lite som breeder. Han vet att han jobbar träffar där, borta. Ja. Nu jobbar inte riktigt bra. En minut kvar. Kan inte vara kul att vara under här och veta att man troligen håller på att förlora matchen. Känns lite som han har gett upp här, Roberto Pacha. Den kan få till någonting här i slutet. Fernando. Står över honom nu. Jobbar ner ground and pound som träffar. Träffar jättehårt där vid höger. Men man kan... Se framför ut. Nej, han ställer sig upp. Det trodde jag inte. Imponerande. Ja, väldigt. Det köks på sin egen nedtagning. Han fightas i alla fall fortfarande. Ja, 30 sekunder kvar. Ja. Måste vara desperation från Pastors. Bara släppa allt i det här läget. 20 sekunder kvar. Hålla. Nej, precis. Ingen nu får jag försöka boxas här. Fernando ser också väldigt trött ut. Tuff match där. Vi får se om Fernando kan dra ett knä här då. Där kommer han. 10 seconds. Där kommer knä igen. Riktigt hårt knä från Fernando González. Ett till. Där ja. Till knä. Tre knäna i slutet. Jobbar på till knä som missar. Ah, imponerande av Fernando González. Bra match. Jobbig, jobbig väldigt match. Väldigt jobbig match. Pounden här från Fernando. En del av de där slagen träffade, där var det flera. Här har vi knäna här i slutet. Två trötta här nu verkligen. Han kunde avsluta på nära faktiskt. Ja. Någon minut till. Inte så mycket submissions dock, knappt någon försök. Det kan bli så när två så... De tar ut varandra. Det blir ofta stående fighter nu. Det var ju mer en clinch fighter. All right, Laxa Sports Center. Make some noise for both fighters. After three rounds of fighting, we go to the judges' scorecard. And we have a unanimous decision. Your winner from Botkyrka, Fernando González! Ja, det är som vi sa, Omar. Vart så mycket att snacka om. Enhälligt omslut.
Fernando González. Går till 6-1 i veckor och ser... Ser lovande ut sån. Verkligen lovande ut. Framtid. Det kanske inte var så spektakulärt just det här, men det var det är väldigt hög klass. Det var det verkligen. Riktigt, riktigt trött här Fernando. Ja, vi rör oss mot underkortets slut här.